Ja, hej och varmt välkomna till SPF Seniorernas webbinarium som idag har temat inspiration till digitalisering. Jag är verkligen jätteglad att så många har tagit sig tid och deltar här idag, trots att vi har stor konkurrens av solen här ute. I alla fall i Stockholm så skiner den från en klarblå himmel. Men att så många är med här idag, det visar ju att det finns ett engagemang för det här med digitalisering och hur man i sina föreningar kan motivera och stötta fler att ta klivet över den digitala tröskeln. Jag heter Elinor Lundström och arbetar som digitaliseringsstrateg här på förbundskansliet. Och det här med digitalisering, ja, i samhället idag så har ju så många tjänster digitaliserats i rask takt. Mycket ska skötas digitalt. Det är bankärenden, det är olika samhällstjänster. Att parkera är ju inte heller så lätt idag. Man måste ha en app på många ställen. Digitala brevlådor, ja, listan kan göras lång och det skapar ju stora svårigheter för den som inte är digital. Och jag tänkte berätta vad vi i SPF Seniorerna menar med uttrycket digitalisering, för det kan ju tolkas på många olika sätt. Men i vår digitaliseringsstrategi så används begreppet för att tydliggöra organisationens inriktning, för att bidra till att medlemmarna och organisationen utvecklas och blir mer delaktiga i en värld som blir allt mer digital. Det är också samtidigt viktigt att vi värnar de som av olika anledningar inte kan bli digitala eller hantera digitala enheter, att vi fortsätter med den traditionellt skriftliga informationen, att vi inte glömmer att de faktiskt finns och alltid kommer att finnas. Enligt den här undersökningen Internet och svenskarna från 2022, så visar den att 2 av 10 personer över 65 år inte använder internet idag. Och den siffran har varit ganska konstant ända sedan 2018. Och det kan ju handla om olika orsaker. Det kan vara ekonomi, det kan vara infrastrukturen som inte tillåter att man kan koppla upp sig. Man kan ha en funktionsnedsättning som gör att man inte kan, och det kan också vara ett ointresse. Men för de som kan och vill bli digitala, men ännu inte har klivit över den här digitala tröskeln, så kan vi tillsammans med er i distrikt och föreningar göra en insats. Och om man vänder på de här siffrorna så är faktiskt 8 av 10 digitala. Om alla de här 8 av 10 vill göra någonting för att hjälpa en medmänniska eller medlem, så har man kommit ganska långt. Och i samtliga distrikt idag så finns det en person som har ett uppdrag som heter digitaliseringsansvarig. Det är 28 stycken, för några distrikt har valt att ha 2. Och målet är nu att det ska finnas ett motsvarande, ett digitaliseringsombud i varje förening. Idag finns det 204 ombud registrerade i medlemsregistret. Så om ni vet med er att ni är digitaliseringsombud och det inte finns registrerat, se till att det finns där för att ni ska kunna nås med information ifrån både digitaliseringsansvariga och ifrån mig på förbundet. Och har man då de här kontakterna med en digitaliseringsansvarig och ett digitaliseringsombud, då kan informationen flöda ifrån förbundet och ner till föreningen. Och många föreningar har ju redan idag kommit igång och har cirklar i digital teknik, man har IT-kaféer, man har föredrag om olika digitala tjänster. Och något vi tillsammans med Studieförbundet Vuxenskolan har provat och nu i mars startar igen, det är att ha digifysiska cirklar. Där vi har en ledare som är med digitalt och håller i själva utbildningen och lokala ledare på plats som hjälper till med det praktiska. Vi har också uppmuntrat er att sitta tillsammans och titta på våra webbinarier ute i föreningarna. Och det har också visat sig att det gör man på många ställen och det tycker vi också är jättebra. För då får även de som inte är digitala möjlighet att ta del av dem. Ja, och nu ska vi ha vårt första inslag här och det kommer att vara en inspelad intervju från den 25 januari.
med Birgitta Jonsson som är en aktiv senior som blev digital och började använda dator och sedermera även surfplatta och smarttelefon på äldre dagar. Så då ber vi. Jag heter Birgitta Jonsson, känd på nätet som fru Jonsson. Och jag har haft stor glädje av att lära mig använda datorer och annan teknik. Och jag är SPF-are, jag är med i den förening i Stockholm som heter Draken på Kungsholmen. Och där har jag förut suttit i styrelsen, men nu har jag blivit lite för gammal för att göra det, tycker jag. Så nu ägnar jag mig mest åt det digitala. Ja, och det var ju ganska många år sedan du som relativt nybliven pensionär började använda datorn som verktyg. Och vad var det som fick dig att börja med det? Ja, jag började med något mycket ovanligt redan på 1980- och 90-talet. Min mamma var helt döv. Och för att kunna kommunicera med henne så behövde man använda teknik. Och då hade jag den stora turen att vara vän med en, eller vara, ja, han var min dagbarnspappa, Thomas Olin, som själv var mycket tidig digitalt. Och han hade kontakt med det franska Minitel, som såg ut som en liten dator, men som var ett tekniskt sätt att skriva till varandra. Så jag fick en sån apparat av honom och sen fick min mamma en. Och sen så satt vi och skrev till varandra och det var väldigt praktiskt. Ja, och sen har du använt dig av datorn för att förkovra dig i ditt intresse för foto? Ja, sen det som hände sen var att min man hade skaffat sig en dator och sen ville han köpa en ny dator. Det var på 1990-talet. Och då fick jag hans gamla. Och då började jag använda dator. Jag var inte så där vansinnigt intresserad i början. Men sen köpte jag mig en digitalkamera och då blev jag intresserad av bildbehandling och behövde lära mig hur man gör det fint. Och så jag började en fotokurs. Jag gick med i SeniorNet och började en fotokurs. Och det tyckte jag var så jätteroligt så att sen fortsatte jag med andra kurser om datorer och gick med i styrelsen och blev själv en kursledare så småningom. Så det var ett intresse som fick dig att... Det var ett intresse som fick mig att förstå vad datorn är till för. Nämligen att den är ett medel till att göra roliga saker. Precis, det är inte bara till nytta utan det är även till nöje. Det är nöjet som gör att man börjar med den, tycker jag. Ja. Men för dig så har du ju inte stannat vid fotoredigering utan du har ju även engagerat dig i samhällsfrågor via internet. Det har jag gjort. Och det var när jag hade lärt mig använda datorn så insåg jag att man kunde använda den till andra saker än till foto som också var roliga. Och det första riktiga nytta jag hade av datorn på det viset, det var när de tänkte bygga ett hotell i Riddarfjärden som de kallade för kallbadhus. Och eftersom kallbadhuset skulle ha mängder med hotellrum och vara 4 våningar högt och lika stort som en finlandsfärja, så började jag engagera mig mot det. För jag tyckte inte att man skulle ha något sånt på Riddarfjärden. Och då hade jag 2 unga släktingar som gjorde en hemsida åt mig. Och sen använde jag den hemsidan som bas för att motarbeta det här flytande hotellet. Och idag så finns det ju både stationer... Får jag säga en sak till? Det ja. blev inget hotell på Riddarfjärden. Strålande. Bra jobbat.
Idag så finns det ju många olika digitala verktyg. Det finns ju både stationär dator, det finns laptop, det finns smartphone och det finns surfplattor. Vad använder du helst idag? Jag använder fortfarande helst datorn, stationär dator. Därför att man har så väldigt mycket bättre kontroll över den, tycker jag, som annat. Och dessutom, det är väldigt svårt att spara 50 000 bilder och bildbehandla i de mindre apparaterna. Så det grundar sig lite också i ditt intresse? Det grundar sig, ja. Och likadant om man ska skriva, man ska använda Office och så är det ju mycket, mycket lättare att göra det på ett ordentligt tangentbord och med en stor skärm. Mm. Men jag vet att du också använder dig av en smartphone. Ja. Om jag var tvungen att begränsa mig, då skulle jag hålla mig till en enkel telefon som man kan surfa med, men inte mycket mer, plus en surfplatta. Därför jag tycker en surfplatta är så hemskt mycket bättre att använda till att gå ut på nätet och läsa artiklar och sådana saker. En smartphone är väldigt svår för väldigt många seniorer. Jag tror också, det kan också kanske bero lite på var man börjar. Har man börjat med en dator och blivit van vid den stora skärmen så kanske man föredrar den. Har man börjat med en smartphone eller surfplatta så kanske det är den man föredrar. Ja, surfplattan, ja just det, det beror ju väldigt mycket på vad man vill använda den till. Ja. Och jag har varit med om när människor har lärt sig att man kan förstora tecknen på en mobilskärm, så öppnar det sig ett helt annat, inte ett annat liv, men att man får helt andra möjligheter. Ja, det är alldeles riktigt. Så om man får möjlighet att lära sig hur man kan använda den och göra den lite till sin egen. Just det. Vad betyder möjligheten att vara digital för dig idag? Den möjligheten betyder att jag inte är ensam. Berätta mer. Mitt liv har förändrats de sista åren. Min man dog för 2 år sedan och då var det ju pandemi. Följden var att jag fick inte överhuvudtaget besöka honom på sjukhuset. Och jag fick inte ha kontakt eller träffa mina barn och mina barnbarn så som jag hade behövt göra då. Och då lärde jag mig att istället använda sociala medier för att umgås. Dels umgås jag med mina barn och mina barnbarn på Facebook, där vi har en grupp där vi på morgonen säger god morgon och talar om vad vi ska göra. Och sen säger vi godnatt på kvällen också. Sen har jag fått den vanan att jag varje morgon fotograferar min utsikt. Jag har en väldigt fin utsikt över Riddarfjärden. Och den lägger jag upp på Twitter. Och så säger jag god morgon till Twitter. Och så får jag ett antal svar. Lite andra utsikter som folk lägger upp och visar sina utsikter. Och så säger de god morgon och frågar vad jag ska göra idag eller hoppas jag mår bra eller någonting sånt. Och det är så väldigt trevligt att ha den kontakten med andra människor. Och sen gör jag också så att jag fotograferar under dagen vad som händer. Och det som jag fotograferar under dagen, det lägger jag upp på Facebook på kvällen. Och där på Facebook har jag bara de vänner som jag... Bara människor som jag har träffat, som jag alltså vet vilka det är och känner. Och så säger jag godnatt till dem och berättar vad jag har gjort idag och lägger upp foton på det som har hänt. Mm. Och det är samma sak där, att på det viset så håller jag kontakt med gamla arbetskamrater och med mina dagbarn och före detta dagbarn och deras föräldrar. Och det är jättetrevligt. Jag skulle inte ha den här kontakten med framförallt med dagbarnen så som jag har nu. Så för dig är att vara digital ett sätt att ha ett
att umgås. Rikt socialt liv, ja. Ja, ett rikt socialt liv. Så rikt det kan bli på nätet när man inte kan kramas på riktigt. Ja. Ja. Men utan det hade jag varit våldsamt ensam. Därför att jag är 88 år nu. Mina vänner, väldigt många av mina vänner finns inte kvar. Och nu vinner jag det att jag träffar människor ändå, har fått nya vänner. Och jag har inte bara fått nya pensionärsvänner, utan jag har fått nya unga vänner också. För på nätet så träffar man alla åldrar. Ja. Mera unga, tyvärr. Ja, fast det kanske också är trevligt att träffa dem som är yngre. Ja, ja, det är väldigt trevligt. Och man blir aldrig för gammal för sociala medier? Nej, tycker jag absolut inte. Nej. Vad jag tycker om att vara digital är att det ger nya möjligheter. För det är inte alltid som man klarar av att gå ut och gå. Man har sina krämpor. Och vädret kan vara väldigt uselt också. Och så att man behöver, tycker jag, sociala medier mera som gammal än man gör det som ung. Har du stött på några digitala hinder under den här resan? Och hur har du hanterat dem? De digitala hindren har varit, de är ju tekniska. Jag har ju haft den stora glädjen att vara med i SeniorNet. Och där har jag ju fått den hjälp jag har behövt. Men just det här att ha någon att fråga om hjälp. Ja. Det är viktigt. Det är jätteviktigt. Ett bekymmer som jag gudskelov inte har. Men som många har, det är ju detta att det är rätt dyrt att vara digital. Man ska ha en smartphone som är hyfsat bra eller en platta och man ska ha ett abonnemang. Mm. Och det är inte alla som har råd. Och sen har det ju blivit så att unga människor, de vill gärna ha det senaste. Så att våra barnbarn, de köper nya telefoner och så får vi gamla ta över dem. Och det tycker jag är det är ju praktiskt rent ekonomiskt, men jag tycker det är ett stort problem därför att vad de väldigt många gamla får, det är en omodern telefon. Och de får en telefon som är inredd för en annans behov och ungdomar och gamla har inte samma intressen. Så att är det så att man tar över en telefon från någon annan, då behövs det verkligen att man får hjälp och inreda den för sig själv. Precis, för man kan faktiskt anpassa telefonen så att den passar till en själv och ta bort de appar som man inte använder. Ja, hur många gör det? Nej, det måste man kanske ha, det måste man kanske ha hjälp med till en början. Det behöver man hjälp med och där är SeniorNet en väldigt bra hjälp för. Jag tänker så här, Birgitta. Är det någonting som du vill skicka med ut till de seniorer som tittar på sändningen idag? Inte bara seniorerna. Det som jag tycker är jättekonstigt, det är att samhället görs ju så att man måste vara digital för att kunna göra vissa saker. Det är väldigt viktigt för oss att kunna vara digitala när det gäller att följa med i samhällsutvecklingen, politik, i allting som händer. Och vi kan inte betala räkningar, det finns snart inte kontanter. Det är massor med saker som vi måste kunna för att kunna existera och fungera i samhället. Men trots det så finns det praktiskt taget ingenstans någon form av support eller introduktion för gamla som görs av kommun
det är framförallt kommunerna som behöver. Staten har prövat en liten aning med Digidel som de hade kommit för några år sedan. Digidel handlade om att man skulle lära sig att bli digital. Men det är ju kommunerna som ska göra det rent praktiskt och som ska betala för det. Och där har det inte hängt med. Så att vi förväntas kunna en massa saker och ändå finns det ingenstans vi kan lära oss det. Och ingenstans vi kan, ja, vi kan, skulle behöva någonstans där man kan gå in och ha någon sorts medborgarkafé för gamla och hjälp att lära sig att använda en smartphone eller en platta. Ja. Tack så mycket Birgitta för att du ville komma till oss idag. Ja. Det var en härlig inspelning tycker jag. Jag tycker att Birgitta är en otroligt fascinerande person som visar att man blir aldrig för gammal för att börja med det digitala. Jag ska passa på att påminna om att det här webbinariet spelas in och kommer att finnas på intranätet under inspelade webbinarier när det är redigerat och klart. Jag ska också påminna er om att det går jättebra att ställa frågor via Q och A. Jag kan tänka mig att när vår nästa föreläsare kommer så kanske det blir lite som ni vill fråga henne om. Men om vi kopplar tillbaka till det här med Birgitta och hennes den intervjun så visar ju det att motivation och intresse till att vilja lära oss nya saker, det är ju drivkraften. Och ser man inget intresse av att vara digital, så är det ju inget som man heller eftersträvar. Och ibland så kanske vägen dit går som hos Birgitta genom ett intresse för foto. Och idag så har väldigt många seniorer en smartphone och där finns det ju oändligt mycket appar som är användbara och som man kan koppla till intresse. Men för att kunna göra det så behöver man hjälp och den hjälpen finns inte kanske för alla att få. Och har man inte den, då blir ju alla de här digitala möjligheterna inte längre möjligheter utan då blir de svårigheter och hinder. Och om det här med digitala hinder, det kommer vår nästa föreläsare som vi har på plats i studion, Therese Raimond, att berätta mer om. Välkommen Therese. Tack så jättemycket Elinor. Det ska bli jättespännande att få ta del av ditt föredrag och höra dina tankar runt det här med digitalisering. Du har ju jobbat i många år med det här. Ja, ja visst. Ja, så jag lämnar dig att presentera dig själv och så återkommer jag sen med alla frågor som kommer ifrån er tittare. Tusen tack. Hej alla, jag heter Therese Raimond och jag jobbar som nationell samordnare för Digidel. Och jag ska bara sätta igång en presentation här. Min föreläsning idag, den handlar om det här att alla säger ju liksom att det ska bli enklare och digitaliseringens möjligheter och det är som att det finns en massa löften i det här digitala. Men att ta sig dit kräver faktiskt en hel del problemlösning. Och det kommer vi att prata om idag. Det här med att skapa trygghet och överkomma digitala hinder. Det är faktiskt någonting som man behöver göra tillsammans. Och jag heter Therese Raimond. Kommer från Digidel-nätverket. Och försöker klicka fram i min presentation. Varför funkar den inte? Nu ska vi se. Så där. Det går jättebra förstås att skriva och direkt till mig efteråt också på hej@digidel om man vill ställa någon fråga och inte hinner idag. Nu är det mycket text på den här bilden och det är för att ni får min PowerPoint i efterhand.
Och därför så la jag in lite information om var jag kommer ifrån. Men eftersom jag inte ska prata om det så himla länge så säger jag bara helt kort att det började 2010 som en kampanj för att locka in fler människor på internet. Och under den kampanjen så fick väldigt många organisationer och myndigheter och stiftelser, väldigt många fick kontakt med varann och kände att det här är ett problem där vi kanske behöver jobba tillsammans för att lösa det. Ingen myndighet i Sverige idag har huvudansvaret just för digital delaktighet. Men många myndigheter har ansvar för olika delar vad gäller digital delaktighet och digital tillgänglighet. Så vi måste liksom jobba tillsammans med många myndigheter, med många kommuner, med många regioner och med många föreningar som ni. Det är så att jag försöker byta bild igen. Jag får nästan säga byt. Ja, ska vi göra så? Den här är en tidslinje bara över det jag precis nyss berättade. Och jag som samordnare har precis börjat jobba med regionala digitaliseringskoordinatorer. Jag vill uppmärksamma er på att det finns en regionanställd digitaliseringskoordinator i alla regioner. Och den ser liksom till att samordna lite grann regional utveckling och digitalisering. Om ni inte har koll på vem det är så kan ju det vara en bra person att liksom bara så här, pejla in vem det är. Och nästa. Jag har skrivit en rapport som heter Digitala samhällshinder. Och den heter Digitala samhällshinder därför att nu är det inte bara höga trottoarkanter och trappor och andra hinder som vi ska överkomma. Vi möter digitala hinder också. Men jag brukar säga som på nästa bild här att skyll alltid på designen. Kom ihåg, lägg skulden på gränssnittet. Det är ett ord som används ibland för att förklara den här ytan. När en människa ska göra någonting digitalt, då finns det ett gränssnitt. Om ni tittar på den här röda dosan, som där man tog nummerlappar förut, den var röd, alltså den signalerar, kom, titta på mig, här finns någonting. Den sträcker ut nästan som en arm, sträcker den ut lapparna. Men de är borttagna idag. Och när man kommer till, i alla fall när jag kommer till min vårdcentral, så träffar jag på en skärm där det står reception, har du bokat tid? Jag kan ju svara både ja och nej på den frågan. Jag vet inte vad vill de? Då tittar jag under tidsbeställning, vill du boka tid? Aha, så om jag svarar nej på första frågan, då ska jag nog trycka där. Men svarar jag ja så ska jag trycka på den översta, för jag ska inte ta prov. Ja, men alltså, ser ni skillnaden på den här interaktionen? Så därför så tycker jag att det handlar faktiskt inte bara om att vi som användare ska öka vår digitala kompetens och bli bättre. Tänk på att det är ganska tidigt i den här teknikutvecklingen där alla ska träffa skärmar. Och de som bygger de här åt oss, de digitala gränssnitten, de kommer förhoppningsvis också att bli bättre. Och jag tror att vi ibland måste påminna dem om när det blir krångligt. Så här vill jag liksom ställa mig faktiskt på alla människors sida också. Det är faktiskt inte så att vi kan för lite. Många designers kan för lite om oss och då blir det lite fel. Och då måste vi vara ganska duktiga problemlösare. Men det är inte vår digitala kompetens som brister. Då är det i sådana fall att vi inte riktigt listar ut hur vi tar oss runt hur någon tänkt att vi skulle göra. Så vi går till nästa bild när ni har fått den där lilla föreläsningen. Att jobba med digital delaktighet. Digidel är ju förstås en lek med orden, det glömde jag säga. Digidel, digital delaktighet. Jag brukar också prata mycket om att dela, att vi ska dela kunskap och dela resurser. Men jobba med digital delaktighet är att underlätta mötet med teknik. Ibland behöver man ge stöd och hjälpa en person. Och då ger man liksom lite mänskligt, så digitalt omsorgsarbete. Måste man jobba med människan. Ibland måste man jobba med designen och bygga tjänster för alla. Och här har faktiskt samhället, särskilt
när det gäller samhällstjänster, när myndigheter går över till att kommunicera med oss digitalt, då har de ett ansvar för att det ska vara enkelt. Och jag tänker ganska mycket på det här med orsaker till att man pekar upp just seniorer som en grupp som inte kan. Ja, men alltså hur mycket gnäller inte alla på sin arbetsplats om digital teknik? Väldigt stor del av ens arbetsdag handlar faktiskt om att få hjälp på olika sätt med att hitta saker på intranätet eller på internet eller den rapporten eller fylla i det dokumentet. Alltså det handlar ganska mycket om digitala nätverk men också om mänskliga nätverk. Att ha den senaste uppdaterade tekniken, att ha någon att fråga. Här har vi inte riktigt löst det där i samhället ännu. Och föreningarna idag tar ett jättestort ansvar för sina medlemmar och gör det lite grann som liksom under hela den här folkbildningstrenden när man skulle lära sig nya saker i det livslånga lärandet. Här är vi nu med teknik och jag är superimponerad av det arbete som görs. Vi kör vidare och det här, nu vänder jag lite på steken, men jag brukar visa de här bilderna för att valet att inte använda digitala tjänster, det kan ju vara välgrundat om det här mötet är felkonstruerat eller onödigt eller felriktat. Om någon säger så här, kolla, vi har digitaliserat det här, så nu är det mycket enklare. Och jag provar det, och det är inte alls enklare. Det är mycket enklare att ringa. Då ska det ju ganska mycket till för att jag ska liksom ge dig den där extra tiden. Så att det blir enklare kanske efter ett tag. Och det är kanske där som pedagogiken brister lite grann. Att det är ju inte enkelt för någon första gången. Så fort jag åker iväg till en ny plats så måste ladda ner en ny parkeringsapp och måste koppla den till kortet och ha inte täckning i parkeringshuset. Alltså det var väl inte enklare. Men när jag kommer tillbaka dit nästa gång, ja då är det ju enkelt. Så det handlar väl om det här, prata lite grann om att det är en inkörs, vad ska man säga? Det är ett digitalt hinder som man måste över och sen blir det förhoppningsvis enklare. Kör vidare här. Redan 2005 så skrev en professor som jag brukar jobba ganska mycket med. Hon heter Katarina Gidlund. Redan 2005 så skrev hon en doktorsavhandling apropå ojämlika relationer med teknik. Vi behöver inte fördjupa oss så mycket i den, men jag vill påminna om att alla vi har en egen relation till teknik. En del har tränat ganska mycket och liksom som jag kanske befinner oss där uppe och tycker att funkar inte så är det väl prylens fel. Kom inte hit och säg att jag inte är en kompetent person. Någon annan som inte har testat så mycket och kanske råkat illa ut hamnar kanske där nere istället och känner att jag är helt oduglig, förstår inte det här, vadå alla säger att det ska vara lätt, jag fattar ingenting, min grej funkar inte. Jaha, nu funkar väl inte den här nya grejen heller. Man går in liksom med olika mindset i det här mötet. Mindset är ju någon typ av förkunskap. Och det här tror jag vi ska påminna oss om lite oftare, att här handlar det ganska mycket om att bara prata om sakerna vi har runt omkring oss och vad man ska göra och vad som kan vara svårt. Och är det så att saker och ting är jättesvåra för väldigt många människor, då kan det ju vara läge att kontakta den som har sålt den prylen till oss eller bestämt att vi ska använda den. Vi går vidare. Här är en bild som jag lånar av en förening som heter Begripsam. Och jag tycker den här bilden säger en hel del om också hur ensam man kan känna sig ibland när man sitter där och ska fylla i ett formulär. Så vet man att om jag gör fel, då händer det förmodligen någonting. Och det blir någon typ av konsekvens och jag får ta ansvar för det. Och de här bollarna har liksom hamnat ganska mycket på individen idag med att interagera med digitala lösningar. Så här tror jag det är jätteviktigt att man är några stycken som är tillsammans på den där andra sidan. Och att man också kollar upp vilka stöd som det finns kanske i kommunen, i ja, offentlig sektor brukar det ju kallas. Vilka är det som jobbar med det här? Finns det någon där som kan hjälpa till? Kolla om vi går vidare så tänker jag att apropå det här digitala utanförskapet så finns ju tekniken i allas vardag. Och har det blivit enklare? Ja, för vissa. För andra har det blivit svårare.
Och för vissa är det helt otillgängligt fast de vill. Och vi hoppar vidare till den där bilden. Kolla! Jag skulle göra en kartläggning i region Västernorrland, 7 kommuner. Och så tänkte jag så här, entusiastisk som man är, bara nu ska jag titta på alla platser i den här kommunen som på något sätt jobbar med att riva digitala hinder. Och i mitt huvud då så är ju, det kan ju handla om allt från att man ger någon ett digitalt stöd, där man hjälper någon att hantera något. Eller man är på sidan som bygger de här tjänsterna och kanske försöker göra dem enklare. Eller man kanske jobbar som informatör eller kommunikatör och ska berätta om tjänster som finns. Alltså om man tittar på den här bilden så är det jättemånga som på olika sätt jobbar just med det här digitala mötet. Inte att förväxla då med digitala möten som webbinarier, utan mötet mellan människa och teknik. Massor av personer jobbar med det. Vi är inte så bra ännu idag på att ta hjälp av varann och nyttja varandras kompetenser och resurser i det här. För alla går ju liksom in i det här med lite olika fördelar. Vissa kanske kan väldigt mycket om en särskild sak. På biblioteken är de ju extremt duktiga på media och informationskunnighet. De kan hitta information hur snabbt som helst. De är duktiga på integritet på webben. Medan eran fördel är att era medlemmar litar otroligt mycket på er. Ni har ett stort förtroende. Ni når ut på ett sätt som jag tror ingen i kommunen gör. Ni har samtal med riktiga människor. Ni har möten med riktiga människor, medlemmar, personer som ni känner. Det där är något väldigt, väldigt viktigt som jag tror att de på kommunen och regionen kan vara intresserade av faktiskt. Men det gäller ju att ringa det där samtalet och liksom berätta att man finns. Om jag går för bilden här visar ju som någon typ av bikupa och ekosystem. Men det är absolut inte ihopkopplat. Inte ens inom kommunen känner man till alla som jobbar. Ni vet stuprör från när ni, från när ni har varit i stora organisationer. Man jobbar med olika saker helt enkelt och olika målgrupper. Så ni känner vissa, ni känner inte alla, ni behöver inte känna alla. Men ju fler ni lär känna, desto bättre i det här ekosystemet. Jag sa ju att jag skulle göra kartläggning i region Västernorrland. Jag började med Härnösand, det såg ut så här. De gula hittade jag inte i Härnösand, men jag vet att de finns i andra kommuner. Därför skrev jag in dem här. Jag hann inte göra 6 kommuner till. Det tog ganska lång tid bara att liksom dubbelkolla så att det här fanns i Härnösand. Men förhoppningsvis ska jag jobba vidare med Region Västernorrland. Så om det är någon som lyssnar här och bor i de 7 kommunerna så hoppas jag vi kan ha kontakt framöver under det här året. Vi kör vidare. Här har jag gjort en bild som, där jag tänker mig att ni är den här mysiga gruppen som träffas. Och det jag vill säga med att undersöka resurser i lokalsamhället, jag visste inte vilket ord jag skulle använda, men att försöka hitta andra människor som kanske på sin betalda tid faktiskt har ett uppdrag att stötta lite grann med det här med digital teknik. Jag tänker inte att de ska göra det istället för er, men jag tänker mig att de kanske gör vissa saker eller kan vara som en liten livlina som man kan få information av. Alltså, de som jag tänker först, närmast i hans, det är att 40 kommuner i Sverige, det kan vara 42, det kan vara 38, omkring där har någonting som heter digitala fixare. De kan också heta digitala lotser, de kan heta digitala coacher, de kan heta IT-pedagoger. Det här är en ganska ny funktion och den här handlar om att eftersom välfärden digitaliseras
så måste ju kommunen faktiskt se till att kommuninvånare blir lite mer självgående i den här digitala världen. Och då har kommunerna börjat upptäcka att här behövs det någon typ av stöd. Vi vet inte hur vi ska organisera det riktigt, så vi testar. Så många av de här är liksom på pilotverksamhet. Så det jag ber er göra först och främst, kolla om er kommun har en digital fixare. Det finns inte alla, men det finns hos några. Kolla vad biblioteket redan gör. Jag lovar er att alla, åtminstone de stora biblioteken, jag kan inte lova att filialbiblioteken har det här. De är ganska få kan de vara på ett mindre bibliotek. Men de flesta centralbiblioteken, alltså folkbiblioteket som jobbar med mindre bibliotek, de brukar ha IT-hjälp någon dag i veckan. Kom ihåg deras demokratiuppdrag, tillgängliggöra information. Jag tänker mig att om ni behöver resurser som ligger ute på webben till exempel, jag garanterar att de blir glada om ni hör av er och säger hej, jag kommer från SPF-seniorerna och jag och en grupp ska faktiskt börja utforska lite digital teknik. Har ni några tips på material som vi kan använda? Det finns någonting också som heter DigiGuiden, men det är en kommersiell produkt. Den är inte ännu med öppen licens. En öppen licens är ju sånt som liksom alla kan bara skriva ut och kopiera. Men vissa kommuner prenumererar på DigiGuiden via biblioteket. Det är över 70 små guider för till exempel hur man använder Swish, hur man använder BankID, hur man använder SVT Play, hur man använder Google Play, hur man, alla olika applikationer och vissa sådana samhällstjänster finns där. Så om ni behöver det här materialet kan man ju också sådär, hej hej kommunen, vi har hört talas om ett material, man kan prenumerera, skulle ni kanske kunna kontakta DigiGuiden, kolla om det här kan vara något för oss. Det är liksom här någonstans som man behöver vara lite privatdetektiv. För att det finns inte en lösning som passar alla kommuner. De flesta har liksom något. Ingen har allt. Och det beror lite grann på liksom vad man har haft möjlighet att ha för pilotprojekt och vad man har satsat någonstans, vilken typ av digitaliseringsagenda man följer och sådär. Så att det är därför som det ser lite olika ut. Men jag är övertygad om att de kommer att se er som en enorm resurs. Därför att om det är så att ni i olika typer av seminarier och studiecirklar och möten, om ni liksom börjar prata digital teknik, då är ju nästa steg inte så himla långt. Liksom, när kommunen kanske för in någon ny tjänst då, som de vill att väldigt många börjar använda. Då kan man ju också liksom ha en fin dialog kring teknik där, tänker jag. På nästa sida så är i eftermiddag ska jag åka till Tyresö här i Stockholm. Jag ska hem till Anita. Och Anita är ju då, hon är en medlem i PRO. Och PRO och Begripsam upptäckte nämligen att det finns någonting i SVT Play som heter tydligare tal. Det vill säga väldigt många program som SVT sänder ut kan man få med bättre ljud och mycket omkringljud som försvinner. Men den här funktionaliteten som ju är grym då, för att kunna se på TV bättre. Den finns inte liksom i den ordinarie SVT-utsändningen, utan den ligger på SVT Play. Och då måste man ju på något sätt få i SVT Play upp på den stora TV-skärmen. Ja, så nu har vi i alla fall bjudit hem Anitas vänner inom PRO. Så vi ska sitta i varsitt rum och bara testa tydligare tal i SVT Play. Jag provade igår på min telefon och jag fick inte igång det. Så jag ser fram emot den här träffen då, när jag också ska lära mig ta fram tydligare tal. För hemma hos mig är det ju så många som skriker, jag har lite mindre barn. Så jag skulle älska att höra TV:n bättre. Men det bygger också på att kunna Chromecasta upp det.
Och det vi gjorde i Tyresö, det var, först var det bara PRO och Begripsam. Och sen så, för att jag jobbar ju med Begripsam en del, Digidel och Begripsam jobbar tillsammans. Och så sa jag, men du, har ni pratat med Bibblan? Vet Bibblan att ni gör det här nu? Nej, varför skulle vi prata med dem? Jo, men de har ju IT-hjälp. En gång i veckan så har ju de IT-hjälp där. Ringde vi biblioteket, lyckades få tag på Carlos på biblioteket. Så han kommer också hem till Anita. Det kan jag inte lova att alla gör. Men bara att biblioteket vet, alltså, även om han inte hade kommit så hade det varit bra att han visste att vi var där. Och sen var jag på ett möte i ett sånt här nätverk där jag plötsligt var en digital fixare som sa hej, jag jobbar i Tyresö och bla bla bla. Tyresö? Du, så efter mötet så skrev jag ett mejl, vi ska hem till Anita. Jag känner inte Anita. Och han kommer också. Så nu har vi liksom lyckats koppla ihop det här. Och tror ni inte att vi lyckades bjuda in Digguiden också? Jag tror inte Tyresö prenumererar tyvärr, men vi får väl se vad de gör efter det här. Till och med SVT vet att något är på gång för att Begripsam berättar det. Folk blir liksom inte arga när man ringer upp och säger vi har det här, vill du komma? Det värsta som kan hända det är att de säger nej. Det är ju det absolut värsta. Och då kanske de kommer en annan gång. Så jag ville bara ge det här som ett litet case på vad man kan göra. Andra grejer man kan göra för att komma igång är ju till exempel att ha som ett appfika eller teknikfika. Google Maps brukar alltid bli superhärligt, en street view, när man kan visa varandra sommarställen och annat. Google Lens blir kul när den översätter, SVT Play. Många använder en gratis app som heter Googlad som hushållningssällskapet har tagit fram. Promenader där man gör olika typer av digitala övningar under tiden. Siri och Alexa, de här digitala assistenterna kan vara roliga att sitta och hojta med. Wikipedia, tänk vad mycket ni kan. Wikipedia är sånt där öppet lexikon på internet. Ni kan bidra med kunskap där. Man kan skriva och dela sånt man kan. Foton, filer, mail, allt sånt är ju liksom... Man behöver ju liksom öva hela tiden. Såklart sociala medier. Och så finns det något som heter teknikjakten. Nu går det lite snabbt här. Eftersom ni får den här så har ni också länkar till olika saker i min presentation längre fram. Nästa bild vill jag liksom bara lägga in apropå så här, sånt som jag vet händer i vissa kommuner. Så om ni börjar leta så här, bra ställen att snoka runt lite på. I Kalmar har de till exempel haft, i Rättvik har kommunen haft en designworkshop. Kollat på en av kommunens egna e-tjänster, druckit kaffe två eller tre gånger tillsammans med seniorföreningar. Seniorföreningarna fick liksom berätta hur de använder det här stödet. De upptäckte ju att oj, här, även när seniorer söker föreningsstöd så frågar vi om guldmedaljer och hur många barn som är aktiva. Tjung, det kunde kommunen fixa. Så blev det en bättre tjänst också. Så det här, det gäller att man pratar med varann. Vi går till nästa bild. Här är bara en översiktsbild på olika typer av resurser som redan finns. I och med att ni får en pdf så visar jag nästa bild som är lista med e-postadresser. Om vi går vidare. Jajamän, och sen kommer nästa bild. Visar jag kunskapsbanken på min egen webbplats Digidel. Och vi går vidare. Allt om Digidelcenter, temafrukost där. Om ni vill lyssna en gång till på mig så har jag en helt öppen frukost 9 mars apropå hur kommuner jobbar med digital delaktighet och Digidelcenter. Och allra sist i den här presentationen då. Här på slutet har jag också lagt så att ni får grundlagen i regeringsformen. Så står det faktiskt i grundlagen. Det allmänna ska verka för att alla människor ska kunna uppnå delaktighet och jämlikhet. Och det finns en till lag. Förvaltningslagen, paragraf 6. En myndighet ska se till att kontakterna med enskilda blir smidiga och enkla. Kolla, vi har lagen på vår sida. När vi också kontaktar och säger, hörni, det här är faktiskt lite knepigt. Vi måste till och med ha kurser i det. Och nu ska vi se om jag inte är precis... Ja, jag la in 5 stycken lästips på slutet här som jag tycker är bra. Länka till dem också såklart och så kontaktuppgifter till mig. Nu är jag färdig!
Ja, riktigt färdig är du faktiskt inte. Nej, just det. Nej. Mm. Ja, det har ju kommit in några frågor. Vad kul. Mm. Ja. Och den första frågan är om den digitala utvecklingen är användarvänlig för seniorer. Nej, den är inte användarvänlig för någon, skulle jag säga. Inte helt användarvänlig. Och det är inte som att seniorer är någon typ av mystisk, hemlig grupp. Utan det är ju snarare så att seniorer inte är på en arbetsplats. Det vill säga, de får inte teknik och teknikhjälp av en arbetsgivare. Det är det första. Seniorer kan ha sämre ekonomi eftersom man får mindre i pension än vad man får i lön. Och så att det är ganska dyrt att hålla sig uppkopplad. Och det tredje är ju faktiskt att jag är 47 och har fått drastiskt mycket sämre syn det senaste året. Så nu måste jag börja gå på ganska många synundersökningar. Och de här skärmarna är små liksom. Så att det gäller ju också att hitta, vad ska man säga, i ursprungsformen kanske inte digitaliseringen har blivit så användarvänlig som vi ville ha den. Man kan ju hitta olika modifikationer, där är tyvärr Apple lite bättre. Nu gör jag lite reklam, men Apple är lite bättre på att förstora saker och sådär än vad Android är just nu. Så man kan ju också liksom lära sig sin telefon hur den kan bli bättre så att man bättre kan se. Så jag skulle inte säga att ni är liksom inget mystiskt väsen, utan det är inte enklare för alla. Inte än så länge, men tjänsterna blir förhoppningsvis bättre och bättre, och tillsammans så tror jag vi kommer att komma till ett bra... Jag är teknikoptimist, jag tycker väldigt, väldigt mycket om teknik. Och jag märker att, eller jag tror, jag vill tro att det kommer att bli bättre. Mm, tack för det svaret. Jag har också fått en fråga från en person som inte hittar Digidel i Umeå, som är Norrlands största stad. Finns det inget Digidelcenter i Umeå? Det stämmer. Det finns inget Digidelcenter i Umeå än. Men jag samarbetar ju med alla regioner. Så om den personen som sitter och lyssnar på det här, snälla skriv mig ett mejl. För då kan jag sätta den personen i kontakt med rätt människor. Och det skulle också vara rätt skönt att säga att hörni, SPF-seniorerna undrar om det inte ska starta ett Digidelcenter i Luleå. Det är ju liksom bättre att ni säger det än att jag säger det. Mm. Det var Umeå, om jag får rätta. Förlåt. Men Luleå kanske också behöver ett Digidelcenter. Ja. Nej, de har. Luleå har. Sundsvall har. Umeå har inte. Okej. Okay. Vi kollar med Åsa om hon har fått in någon mer fråga. Ja, det är mer ett påpekande om seniornät. Mm. Som finns i många kommuner och som lär seniorer att delta i det digitala livet. Ja, jättebra att Seniornet nämndes. Seniornet var ju en av de faktiskt organisationerna som var med redan när Digidel som nationellt nätverk bildades. Och Seniornet har ju liksom explicit, vad ska man säga, direkt den verksamheten. Seniorer lär seniorer bli mer digitala. Så absolut att man kan tänka sig SPF-seniorerna och föreningen Seniornet kanske överlappa varandra någonstans och kan kika på den möjligheten. Mm. Tack så mycket, Therese. Tusen tack. Mycket intressant som du hade att berätta om. Och Therese har ju också påtalat att civilsamhället, alltså föreningar, de som inte är det offentliga samhället, kan göra mycket för att stödja seniorer i att bli digitala. Och SPF-seniorerna är ju en stor del av civilsamhället. Och vår nästa gäst, som är Kent Andersson från SPF-seniorerna Bråviken, ska få berätta lite hur de startade en verksamhet i sin förening. Så välkommen, Kent! Ska stå på sin mikrofon. Se om Kent ska på sin mikrofon. Ja,
Kent, du måste slå på din mikrofon. Och så får du börja från början. Min mic är på enligt min. Ja, nu hör vi dig. Gör ni? Bra. Jag börjar om. Jag är medlem i SPF Seniorerna här i Kolmården. Seniorerna, Råviken heter det. Det verkar ett väldigt långt namn. Och det här är utsikten från mitt fönster just nu. Du kan ju ana hur jag har det i solen. Jag är egentligen högstadielärare emeritus. Det är ett fint ord, det betyder utbränd. Men jag har en viss erfarenhet av dataundervisning från skolan. Och därför så tog jag initiativ till att komma igång med hjälpen, ytterhjälpen här. Det började med 2012 tror jag, att vi fick hyra en liten lokal där vi kunde stoppa in utrustning. Jag tänkte så från början, stoppa in mycket utrustning. Men det där var nog ett feltänk. Det var mycket bättre att personerna kom med sin egen utrustning. Så behövde de inte ha några frågor när de kom hem. De visste, hade provat på sina egna saker, telefoner och surfplatta och laptops. Vi startade 2012. Och det började med att vi ordnade kurser av olika slag, startade cirklar av olika slag. Och det var jag och en kompis till som höll i det här. Och det blev snart ganska stressigt. Och jag förstod att kanske vi måste tänka till hur vi ska göra med den här undervisningen. Och då gjorde vi en liten skiss så här, plan över IT-verksamheten. Där jag skrev IT-café i mitten och i den där cirkeln. Och så skrev vi upp våra visioner. Och i mitten så står det så här då. Vi ville höja medlemmarnas IT-kompetens. Men samtidigt och därmed förbättra och utveckla föreningsverksamheten. På den tiden var föreningen ungefär 150-160 medlemmar. Det skickades ut, tror jag, 100 brev med frimärke när man skulle meddela någonting. Ja, det var ganska tungt. Men vi ville också skapa någon slags social gemenskap där man kunde sitta och diskutera IT-frågor på ett helt annat sätt. Och då skulle vi naturligtvis ha kaffe. Kaffe är ett bra smörjmedel om man ska sitta och diskutera. Sen skulle vi skapa miljöer där medlemmar hjälper varandra. Det visade sig att många medlemmar hade möjlighet och kunde saker som de kunde hjälpa sina kompisar med. Så det var ett bra grepp tror jag. Men det var ju några olika perspektiv på det här. Det var ju som jag skrivit där till vänster, support. Alltså man är ju, jag brukar dra exemplet med bilar. Man är inte intresserad av att någon håller på att förklara hur ABS-bromsar fungerar på bilar. Om man inte får igång bilar. Så det var ju support med utrustningen som också var viktig. Vi tänkte att vi ska ha en moment där vi övar mera. Alltså man har sin maskin och man har några program och man får sätta sig ner och öva med de sakerna som man har i maskinen. Några ville gå lite längre och lära nytt. Jag tror vi startar såna här Word-kurser och flera andra kurser. Man ville se nytt. Där kunde man ju få reda på saker som kunde vara roliga att ta till. Det var roliga appar, det var nya program. Vi satsar mycket på gratisprogram för att man behöver ibland inte betala. Några ville ägna sig åt workshops. Och workshops, det kunde ju vara att man skannar diabilder. Eller man höll på med bildbehandling. Man gjorde presentationer. Ja, det var flera saker att hålla reda på här. Det började ju med två personer. Men sen blev vi sex. Och sex personer, det var en styrka för oss. Vi har olika telefoner, olika surfplattor, olika PC-maskiner. Och det gjorde ju att vi kunde möta medlemmarna på ett helt annat sätt. Det fanns alltid någon som hade liksom samma grej i tankarna och kunde hjälpa till. Så det här laget blev det som gjorde att vi kunde växa så snabbt som vi gjorde. Det kom ju många grupper och ni ser ju funktionärerna sitter utspridda här. Och det blev ju så att vi så småningom började tänka att det här ska vi samarbeta med Studieförbundet Vuxenskolan. De fanns nog med redan från början och jag måste tacka dem för de har gjort ett jättestort jobb för att vi skulle komma igång. Med Vuxenskolan så la vi upp ett temaprogram och här står nu många saker men jag ska inte läsa alla.
Men där var sådana teman som vi tog upp vid varje tillfälle innan vi satte igång med det egna arbetet. Det kunde handla om integritet och säkerhetsfrågor i digitala världen. Det kunde handla om legitimation, IT-legitimation och bank-ID, swish-betalningar. Vi pratar kanske om mobiltelefoner när man ska köpa. Vad behöver man köpa egentligen? Man måste ju inte ha den där värsta apparaten. Och det kan kosta mycket pengar. Abonnemangsdjungeln är ju också ett stort problem för många. Jag tror vi hade en person som kom in och sa att hon betalade 780 kronor i månaden för sitt abonnemang. Och hon gick därifrån och betalade 99 kronor. Ja, vi kunde hjälpa många med det här. Och vi hade flera teman som vi rullade igenom varje gång. Sen resultatet av det här börjar vi ju ana nu. Vi ser ju att när vi tidigare, när jag nämnde om föreningen, hade vi 150-160 medlemmar och nu är vi uppe i 230. Då skickar vi ut kanske 100 brev. Nu har vi e-postverksamhet. Mats Finell håller i vår hemsida och är jätteduktig på det. Och all information går digitalt nu. Vi har 4 personer som saknar e-post. De som inte hade e-post, de tog vi kontakt med och så erbjöd vi oss att hjälpa dem skaffa e-posten. Vi gjorde reklam för oss och det här kan vara ett sätt. Man går till folk som har fått hjälp och frågar dem saker. Vilka problem har du fått hjälp med? Har IT-caféet fixat dina problem? Gick det fort att få hjälp? Hur fick du tips om IT-caféet? Blev du nöjd med hjälpen? Och så fick vi många positiva svar. Det här är nog ett bra sätt att göra reklam för sin verksamhet. För att det finns ett motstånd mot att komma ner till datasalen. Det märker vi. Behovet är stort. Och ändå kunde det vara få som kom. Ja, nu var det ju så här att vi var 6 stycken som satt där och hade roligt tillsammans. Och kunde prata med varandra och diskutera till exempel de där temapunkterna. Men även utrustningssaker som vi trodde att andra skulle också vilja veta mer om. Men vi diskuterade så här och tänkte, är det rädsla som styr? Alltså det är ju faktiskt knepigt med små telefoner. Man trycker på en knapp och så ramlar man in i någonting som man sedan inte kan ta sig ur. Man tappar kontrollen. Ja, då vill man inte ha den där apparaten. Är det skamkänsla som styr? Alltså ja, alla andra... Mina ungdomar, de har ju, de säger hur lätt som helst, säger de, och sådär. Och jag kan inte, varför kan jag inte? Vi kanske är den generationen som har lite dålig erfarenhet från vårt yrkesliv med den här tekniken. Tekniksvårt funderar vi över. Det är ju faktiskt tekniksvårt. Man byter ju utrustning stup i kvarten och man uppgraderar och uppdaterar sin utrustning och det är på ett annat sätt än det var förra gången. Det finns mycket här som är knepigt, men det gäller ju att hitta de där enkla vägarna och liksom fylla dina egna behov. Vad vill du kunna göra med din utrustning? Och så går man utifrån det. Eller så faktiskt kom vi ju ner till punkten, vi hade lyckats. Det kom inte så många, men det var för att de klarade av det. Och det var ju jättetrevligt. Och... Då var det ju så här att vi blev lite uppmuntrade av det. Så då gick vi till PRO och sa, är det någon här som behöver våra tjänster? Och det har vi haft ett antal på besök från PRO. Och det känns ju mycket meningsfullt. Den fortsatta verksamheten som vi har nu, det är ju det här som jag började prata om. Vi vill skapa trygghetstjänster med IT-verktyg. Och det gör vi nog kanske väldigt mycket. Därför att vi kan hålla regelbundna träffar. Varje måndag kan man komma. Om man har fått ett problem under veckan. Men vi vill ju höja IT-kompetensen. Och vi gör det gärna med den här metoden. Vi lär varann. Det är flera medlemmar som har varit nere. Och varit hjälpfunktionär. Vi har mycket att ta i. Myndighetsappar. Skatteverket 1177. Vaccinationsbevis. Man ska söka pass med något digitalt sätt. Man ska gå in och titta på hemsidor. Och hitta runt i djungeln där. Kivra är ju ett fantastiskt ställe att samla sin post på. Vi har de här nyttiga verktygen, e-post, bank-ID, lösenord har vi anledning att prata mycket om säkerheten, hur man ska handskas med sitt lösenord. Vi läser ju tidningarna ganska ofta nu, hur det kan bli problem. Hur handlar man på nätet? Det är falsk information på nätet, ganska ofta. Hur upptäcker man det?
Vi ger råd vid inköp och abonnemang, och det är naturligtvis för att hjälpa folk att inte dra på sig för stora kostnader. Det här är jättebra att kunna sitta och diskutera i de här grupperna när vi samlas. Sen finns det ju många vardagsappar som har nämnts här tidigare idag. Det är ju att låna böcker på biblioteket, parkera bilen. Jag har varit med en person till den där parkeringsautomaten och så har vi tränat på att parkera bilen. Ja, det gick jättebra. Och nu sprider han det till andra. Det går att parkera bil hur lätt som helst. Man ska samla väder, leta väder, man ska titta på nyheter, man ska surfa, videosamtal. Och Facebook som har nämnts idag kan ju vara en fantastisk fördel. Så vi har mycket att göra. Behovet är stort. Nu är jag framme vid sista bilden igen. Så här slutar min presentation. Hör du mig, Elinor? För jag hör inte dig. Ja. Tack så mycket för ett jättebra berättelse om hur ni startade ert IT-café. Jag tror att det gav inspiration till många här att kanske göra liknande hemma hos sig. Och det jag tycker är jätteintressant är det att ni är många som hjälps åt. Det gör ju också att det inte blir så sårbart. Man kanske kan åka på semester 2 veckor och det gör ingenting för att man vet att det finns ändå människor där som hjälper till. Och det här att ni tycker att det är roligt. Att man inte bara gör det för att man måste. Eller för att ja, men nu behöver vi lära våra medlemmar att bli mer digitala. Utan att man faktiskt har ett eget nöje i det hela. Och att man också fortbildar sig själv hela tiden när man lär av varann. Och just där också att de som kommer till IT-caféet och behöver lära sig något nytt. Kanske kan något som de kan lära någon annan. Och det växer man ju också av som person. Så det här med IT-café, det tror jag är en jättebra verksamhet dit man kan komma och få lära sig just det som den personen behöver. Och håll i och håll ut. Att även om det inte kanske kommer så många från början, så ge inte upp, för det kan vara en lång startsträcka. Man kanske skäms för att komma, som du sa, Kent. Så man behöver en startsträcka och kanske höra att någon annan har varit dit och fråga något. Jag tänker också ett tips till föreningar ute i landet att smyga in det här digitala i sin ordinarie verksamhet. Att vid ett månadsmöte till exempel visa ett kort klipp ifrån Seniorsurfarna, vilka man kan hämta på SPF Seniorernas hemsida. För att visa till exempel hur det fungerar med BankID och Swish. Eller hur det funkar att skicka ett sms. Jag vet att många föreningar har promenader, man är ute och har vandringar. Då kan man använda sig av Google Maps för att visa på kartan var man är. Så kanske det är någon som blir inspirerad, om det där måste jag också testa. Så det tror jag också är ett bra sätt att jobba. Men jag hoppas som sagt att ni som har varit med här idag har fått en del inspiration, tankar och idéer, konkreta idéer på vad ni kan göra i er egen förening för att öka den digitala delaktigheten. Och behöver ni stöd och hjälp så finns det en digitaliseringsansvarig i ert distrikt som ni kan fråga, som kanske kan ge lite tips och råd. Och jag vill också passa på att tipsa om att på tisdag den 7 mars så sänder vi också ett webbinarium som handlar om vad som finns på webbsidan 1177. Där får man till exempel lära sig hur man kan gå in och titta i sin journal. Vem vill inte kunna göra det? Se vad läkaren skriver. Att hämta provsvar och så vidare. Sen är sidan i sig en skatt med massor av information som är värdefull att kunna ta fram.
Ja, med det så vill jag tacka för idag. Vi slutar... Ja, Åsa vill komma in här. Ja, de tackar för både Therese och Kens presentation och tycker att det har varit väldigt bra information och användarvänligt. Och sen är det en fråga direkt till Kent här. Vilken lokal de använder för sitt IT-café? Är Kent kvar eller? Ja, jag finns här. Hör ni mig? Ja. Ja, jo, vi fick låna. Det finns en sån här förening, villaförening som har en sån där gemensamhetslokal, vad heter det, samfällighetslokal. Och den kunde man få låna. De var bara tacksamma att det var någon som använde den. För den var ju egentligen till för att de skulle ha sina årsmöte eller någonting sånt. Och de kan inte ha den till ett annat. Så kan det gå bra till. Hade vi tur. Jag tänker också att Therese nämnde tidigare att kommunerna är också ganska glada om SPF seniorerna tar initiativet till att hjälpa andra att bli digitala. Så man kan också fråga kommunen om de har en lokal för ändamålet. Mm, hade vi någon mer fråga hos dig, Åsa? Nej. Nej. Men då så säger jag tack så mycket för att ni har lyssnat. Webbinariet kommer som sagt att finnas på intranätet under inspelade webbinarier så fort det är klippt och klart. Så visa det gärna i er förening. Men nu får ni gå ut och njuta av solen så resten av dagen. Tack så mycket!